börjar vi med att visa våra ljusgäller som vi har. Det är allt från mangeldukar, lysknappar, eluttag, redskap. Vidare här så har vi sprängskisser, över 800 sprängskisser som kunderna kan enkelt och lätt ta fram. Med Antec badrumssystem så bygger ett nytt rum in i det gamla badrummet. Allt material kommer i momentpackad ordning. Så du får exakt det momentpaket som du behöver just för det momentet som du håller på med. Den nya kondensuniten från Panasonic som kommer släppas senare 2016. Systemet är på 80 bar. Går på både kyl- och frysystem. Det är en tvåstegskompressor som sitter i kondensuniten. Här har vi så att säga vår testteknik på Dals. Som består av lite smått enkelt montage. Allt ifrån det klena till det grösta när du kommer in på industri. Drillat rörsystem. Enkelt att montera. Man slipper heta arbeten. Lätt att göra förändringar om man vill sätta in en ventil eller någonting annat. Det är specialventiler. Vad vi gör är att vi dimensionerar, selekterar och hjälper till med material så att du får rätt flöde och styrning på det här system. Och här har vi Alterna som vi visar på Nordbygg idag. Bland annat en Red Dot Award-vinnande designdusch. Vi visar även den senaste Saint-Gobain-tekniken när det gäller handdukstork i glas. Vi lanserar våran fina lussovägg som är en stor montörsfördel för installatörerna. Hej och välkommen till badplatsen. Här i mässan på Nordbygg så erbjuder vi våra kunder att teckna sig till badplatsen installatör. Det ger dig möjlighet att bredda din affär. Inte bara rör på dragningarna utan även all inredning i badrummet. Så här ser det ut. De här kontaktuppgifterna får man redan på mässan. Vi sätter dem på katalogen och du kan ta med dig din egen katalog hem.